hoppas jag att allt är löst. Ja, där har vi ett mål till. En snabb resumé av vad som har hänt hittills. Follow BS 0, Baltic 3. Och vi har ett 1-mål först av Tage Wallmar. Men vi har Falun här i, på egen plan. Han var som tappar bollen. Och då har vi nummer 12 som gör en först skjuter och gör en fin räddning. Där Samuel Haglind nu har även ett 4-0-mål. Det är Lukas Hovlund som samarbetar bra där i defensiven. Där en läcker klubba skrisko och vi har ett friläge som går hela vägen ner till ett nytt mål. Det är Niklas Nyqvist som gör en fin individuell prestation där. Mittfält halv som kan komma runt och skapa en hörna. Men det är skott direkt faktiskt. Rakt upp i krysset och det är Alfred Thunblad som drämmer dit den. Bra tappar bollen och det är Boltic som kommer in kontring liksom med Tage Wallmar som faktiskt trampar ganska enkelt runt och kommer till ett avslut som blir mål faktiskt. Jag såg inte hur den gick in, men en riktigt fin prestation av Tage Wallmar. Och det var ett snabbt, mycket snabbt anfall och en av matchens bättre spelare Tage Wallmar avslutar kliniskt.